God morgon och varmt välkomna hit till Mariakyrkan. Jag heter Nina Åkerlund och är ordförande för marknadsföreningen. Och det är vi som arrangerar det här på morgonen. Jag kan tänka mig att det är många föräldrar som är här, men också en hel del av våra medlemmar. Vi har nu fått njuta av Lucia, det är Wieselgrenskolan, under ledning av Anne Udén Kristoffersen. Visst var de fantastiska? Vi har ju en tradition av att avsluta vår hösttermin här i Mariakyrkan, och det är vi så glada för. Och det är inte många gånger som vi får göra det till den här gnistrande snön, så det är vi ju extra glada för. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up på marknadsföreningen. Tusen tack för idag.